Så, vi börjar på samma sätt. Parentes. 2x minus 3. Ny parentes. 2x minus 3 i kvadrat. Sådär. Tar och skriver första parentesen. 2x minus 3. 2 i kvadrat. Det blir 4x i kvadrat. Sedan har jag minus 2 gånger 2 gånger 3. 4 gånger 3, det är 12. Så 12 stycken x där. Minus 3 i kvadrat, det blir plus 9. Lika med. Lika med, och så multiplicerar vi. 2 gånger 4, 8. X upphöjt till 3. 2 gånger minus 12, det blir minus 24. X upphöjt till 2. Och så sen har vi plus 18 stycken x. Sådär. Sedan får vi minus 12 stycken x kvadrat. 3 gånger 4 blir 12. Sedan har vi plus här. 3 gånger 12, det är 36 stycken x. Minus 3 gånger plus 9, det blir minus 27 där på slutet. Lika med. Lika med. Och då ska vi se, vad har vi då? Vi har 8 stycken x upphöjt till 3. Det finns inga andra x upphöjt till 3 där. Så 8 stycken x upphöjt till 3. Minus 24 x upphöjt till 2. Minus 12 x upphöjt till 2. Det blir alltså minus 36 stycken x upphöjt till 2. Minus 36 x upphöjt till 2. Sedan har vi 18 stycken x plus 36 stycken x. 18 plus 36 är 54. Så 54 stycken x. Sen har vi minus 27 på slutet. Sådär. Då är vi klara med den uppgiften och så går vi vidare till nästa uppgift.